Ja, välkommen idag. Programmet heter Ny glädje. Och det är det som jag hoppas ska bli en glädje i ditt hjärta. Att det är där du ska få möta Gud. Att han ska få beröra dig. Den enda sanne Guden. Sonen Jesus Kristus som har dött på ett kors. För din synd, för min synd. Vi är alla hjälplösa människor. Vi kan inte rycka oss i håret och säga, tänk vad bra jag är. Nej, vi är beroende av en Gud. En som är större än oss själva. En som vill leda oss genom livet. För om vi bara ska tänka, jag ska fram, jag ska göra det och jag vill bestämma över mig själv. Ja, då blir man lätt en egen Gud. Och skulle det vara så, och det är ju så för många människor, då blir det inte bra i vår värld. Och vi ser ju hur svårt det är. Och det är ju allt ifrån oro, bråk, krig, skilsmässor, ja det är allt möjligt som är problem för människan. Vi lever alltså i en ond värld, men vi har en som vill leda oss på den rätta vägen, och det är Guds egen väg, Jesus Kristus. Vi ska lyssna idag till sång och musik ifrån Edsväraveckan som ligger i Västergötland. Mellan Falköping, Skara och Vara ungefär. Mitt ute bland sädesfälten så finns en församling där man sätter upp tält varje år. Och så är det sång och musik. Det är predikningar och det är mycket folk. Vi ska lyssna till läsarsånger. Vi ska lyssna till väckelsesånger. Och det är något som heter strängmusiken, kan vi kalla det för, eller sångarskaran. Jag vet inte om de har vilket namn de har riktigt, det kan variera. Men det är i alla fall sångare och det är musiker som kommer ifrån olika platser i Sverige. Och så samlas man är med några dagar eller hela veckan. Och så är man också med och sjunger. En del som brukar göra det i sin egen hemförsamling. De sjunger och de spelar, och det är det vi ska få lyssna till. Sånger som de här sångerna, Jesus kär, sänd mig, Herre led mig dag för dag. Bara i dig har min själ sin ro, ljuvligt och kärleksfullt, och allt vad de heter sångerna. Det är alltså sånger som berättar om olika händelser, hur Gud kan hjälpa oss och hur livet kan vara. Det är sånger som berör hjärtat. Och det hoppas jag att det här programmet ska göra. Vi ska också lyssna till ett samtal. Jag samtalar med Eva-Britt Fjällberg om församlingen. Det finns ju en del att säga om det. Och det är några tankar bland annat om detta idag. Sven Tommy Fjällberg kommer att själv ge några Guds ord och tankar ifrån Bibeln. Så här har vi lite granna att lyssna till idag. Och jag läste i morse ett gott ord. Inte som om jag redan har gripit det, skriver Paulus i Filipperbrevet 3:e kapitlet vers 12. Eller att jag redan har nått målet, men jag jagar efter att gripa det, eftersom jag själv har blivit gripen av Kristus. Han hade upplevt Jesus Kristus och han ville än mer ha av honom, och han ville också dela med sig av bibelordet. Därför så skrev han det här, den här versen och hela brevet till Filipperna. Läs Guds ord ska du se. Det finns så mycket intressant och så mycket som ger dig vägledning. Ja, hela Bibeln vill ju bara visa dig
på Guds godhet och Guds kärlek. Så ta emot av det du idag ska både få lyssna till i sång men även i samtal. Välkommen till programmet idag, programmet Ny glädje. Jesus, här är jag. Sänd mig. Jesus, här är jag. Sänd mig.
Så älskade pappa, jag bara priser dig för att jag får lägga denna stund i dina händer. Och jag ärar dig för att du har gett mig den heliga ande och vägledning. Och tack Jesus, du är min bror och min hjälpare som vill ge mig impuls av den heliga ånd och si det som du ville ha sagt. Tack Jesus för vi som har gett vårt liv i dina händer. Du, vill du leda så det kan bli till tröst och hjälp och uppmuntring och vägledning för de vi har framför oss. Och jag har slått upp Bibeln idag och det är lika mycket till mig själv, men jag må ju läsa det rakt av sånt som det står. Och det står sån ifrån Efeserbrevet. Jag har kommit till kapitel 5 och jag läser vers 14. Vakna, säger Herren, eller han, alltså Jesus. Vakna upp, du som söver, stå upp från de döde, och Kristus skall lysa för dig. Tänk på det. Kristus vill lysa för oss när vi vaknar upp. Och är det någonting annat vi kan se först och främst idag, det är att vara våken. För vi har så mycket påhopp ifrån mörkets krafter runt oss, så det gäller att vara klarvåken så vi förstår tiden vi lever i, och inte minst detta att vi må leva förberett för vad vi går i möte. Dagen och timen vet vi ingenting om då Jesus kommer igen, för det är Jesus själv sagt, det är bara hans far som vet. Men vi förstår utifrån tiden och profeterna och det som står i Guds ord att vi är väldigt närme. Men det är inte med det att vi ska bli skrämt och rädda. Men vi ska glädja oss över det står i Guds ord. Vi ska trösta varandra med de orden att Jesus kommer snart igen. Men det viktiga är att vara klarvåken, och det är det som Paulus skriver till menigheten i Efesus, men han skriver också till dig och mig. För detta är det testamentet som är det nya testamentet som också Jesu hilsener står i, som han har sänt ut vid sina tjänare, apostlarna och profeterna och sig själv där han talar ut genom det nya förbundet. Och jag är så glad för att jag kan läsa detta och känna att det är tryggt och gott. Det som kanske kan vara det jobbiga, jag ber för väldigt många, jag jobbar ju som själavårdare och många ringer mig på telefonnumret som du säkert också under detta programmet får se på skärmen. Och jag ser dagligen så är nettopp det jobbiga, vad ska jag göra för att vara efter Jesu vilja då? Jag vill bli frälst och jag får be frälsesbön med den ena och den andra. Och det är underbart. Självföljligt med att försöka vägleda dem så de kan komma in i en gemenskap. För att vara mo alene och vara en kristen är inte gott. Men man så undras man, var ska jag vara och var ska jag gå? Tack gode Gud, det finns en del tv-kanaler som du också nu har slått på. Som du kan se någon programmer som kan vara med och vägleda dig. Och ge dig visdom till att gå rätt på vägen. Och det är nettopp därför jag sitter här och så ska jag läsa lite till ifrån samma kapitel. Det står nämligen som överskrift för nästa avsnitt. Bli fyllt av onden. Av den heliga ande alltså. Se då till att det vandrar varsomt. Icke som uvise, men som vise, alltså inte som oförståndige, men som kloka. Det är det Gud vill vi skall. Och den klokskapen får vi när vi knäpper henne och säger: Jesus, ge mig visdom. Ge mig förstånd. Jesu bror, Jakob, som också skriver i Bibeln, som kommer lite längre ut i Nya testamentet, säger att den som saknar visdom, han ska be, och Herren ska ge han helt villig med kärlighet, utan att bebreide eller tycker det är fel. Han älskar att ge oss visdom, så det går han att be till honom om det, och då vill
Han klargjør vårt sinn, og han vil fortydlige det for oss når vi leser ordet, så vi forstår og vet at ja, dette er sant. Gjør jeg det? Og Bibelen peker på hele tiden det, både i det nye og i det gamle forbundet, at vi skal overlate enhver sak til han. Så vil han fortydelige det for oss. Og når jeg da tenker på det, når jeg sitter her med Bibelen og leser om å bli fylt av ånden, da må vi også tenke på det at hver eneste bokstav som er ført i penn av alle disse 66 bøkene som er skrevet i Bibelen, det står at de er innblest eller innandet ved Guds ånd inn i denne Bibelen. Så vi forstår at det her er sannheten. Og hvorfor er det så viktig med sannheten? Mange spør i dag, hva er sannhet? Jo, sannheten er så viktig, for når du vet hva som er sannhet, kan du vende deg til Bibelen. Og hva gjør den for deg? Jo, den setter deg fri. Den løser deg fra destruktive, dumme ting. Den peker på det og vil glede deg med at sånn er det. Sånn er det. Så jeg sier til deg, søk Herren av all din makt og all din kraft, som også Guds ord sier. Jeg kan ta neste vers også. Så dere kjøper den beleilige tid, altså handler nå som det er mulighet for det, for dagene er onde. Og du og jeg, vi har opplevd det på kroppen mange ganger, at det er så mye vondt. Og så mye ulykker, og så mye forurensninger, og så mye trusler, og så mye elendighet hvis vi slår på Rapport eller ser på nyhetene om dagen. Så vi må benytte denne tiden vi har igjen nå før Jesus kommer, med å fortelle han om at det finnes fortsatt en vei som er gangbar. Og det står at til og med at helt til Jesus kommer igjen, så sitter Jesus på en trone i himmelen, som ikke er dommertronen, men på nådens trone. Derfor når vi bøyer oss for han, ber om tilgivelse, ber om at han skal være Herre, ber om at han må veilede oss, så vil han det. Og så forlåter han oss også. Han ønsker av hele sitt hjerte å ha gemenskap med oss. Derfor har han også talt om at når han taler til oss, så vil han hjelpe våre andlige øre til å kunne lysne inn hans røst. Så det gleder meg, og jeg har erfarenhet med det, så jeg bare rekommanderer det jeg selv har opplevd. Jeg kan ikke tale om noe annet enn det jeg selv har opplevd, for da vil det bli feil. Da blir jeg å tale om noe som jeg ikke er i selv. Men i og med at Gud er så god med meg og latt meg få oppleve dette, så brenner jeg efter og velsigne deg med sannheten som jeg nå leser for deg. Vær derfor ikke uforstandig, men forstå hva som er Herrens vilje. Og den har jeg definert litt allerede. Det er det som er Herrens vilje, å sette av tid med Jesus. Vi har en røver som vil stjele fra oss. Han heter djevelen, det vet vi. Og jeg kan fortelle det er noe som han røver fra oss som vi kanskje ikke tenker over. Men det er tiden. Han er en stygg tidstyv. Kan han få forstyrre oss med at når vi vil sette oss med Bibelen eller lese Guds ord eller nærme oss han, så hitter han på all verdens greier, og det kan høres helt ok ut. Ja, men du må jo tvette bilen i dag. Du må jo gå og besøke den og den. Visst skal du gjøre det, og det kan være velsignet. Men søk først Guds rike. Og det gjelder hver dag. Hver dag. Og ved å gjøre det og be om ledning ved den hellige ånd, som vi har snakket om her, så vil han åpne dører for oss, og så vil han bruke oss, og ber han oss om å be for noen, eller snakke med noen som han minner deg om,
och du lyder denna stämmen du känner ifrån han, så går det igenom. För vad är det som egentligen sker när Gud talar och gör det på den måten? Jo, då virker han på vedkommende ved den helige ånd. Så när du ringer till han eller besöker han och som han har bett dig om, så vill Gud gripa in och röra vid han, eventuellt helbreda han om han är syk eller hjälpa han ekonomiskt eller på en eller annan måte utföra det Herren har gjort för bett dig om, så vill det ske saker och ting med den du är tillsammans med, som då får uppleva Jesus, för du har varit lydig. Och det stora av det och det hela är att då kan du glädja dig att du bara får lov att vara ett litet verktyg och vara lydhör och göra det han säger till dig. För alltid i alla ting vi kan vara delaktiga med det som har med Guds rike att göra, så ska vi hela tiden ge äran till Fadern och till Sonen. För det är de som har köpt oss fri och gjort att vi kan vara den vi är och förmedla den kärlighet vi själv har fått. Ja, det var dessa orden som jag har tänkt på idag, och jag vill inte bara stoppa med det, jag vill säga lite mer också, men jag känner rakt av nu att du som sitter här, jag vill be för dig lite att du ska få frimodighet. För det är också något som djävulen vill stjäla för oss. Han vill göra oss, nej det där tör jag inte, nej det där vågar jag inte. Nej, det klarar inte jag att göra. Visst kan vi se ned på oss själv sån. Det vet jag, jag har gjort i mitt liv många gånger tidigare. Men så har Gud sagt till mig, ta emot min kärlighet och jag vill fylla dig med frimodighet. Och vi vet vad det är att vara fri och modig, icke på ett felaktigt sätt, men styrt av Gud ved den helige ånd som bor i oss. Så älskade Jesus, nu tackar jag dig för seerne som sitter och ser på det programmet. Och jag ber innerligt att de kan få ta detta till sig. Jag ber om att de ska få uppleva att dessa ord som du har lagt i min mun här och nu, de må du i din kärlighet och nåde virke på demmes hjärte ved. Tack Jesus för salvelsen. Tack också för att de som hör det ska få märke denna salvelsen. Märke det att det är ord sänt ifrån himlen till dem nettopp i det ögonblicket de ser detta programmet. Och tack för det, om det är en repris eller om det är direkt sändning eller vad det är, så kan du virke, för hos dig är det inte tid. Det är ord som är talt ut vid din ånd som vill virke hela tiden, och den är levande. Så jag ber om tröst och välsignelse för dem som hörer, och jag binder upp all självförakt och förkastelse. Jag talar till dem här i detta ögonblick, Jesus, att du löfter av dem ett dåligt självbilde. För varför kan jag säga det? Jo, för jag vet att alla människor är skapt i ditt bilde, och du, Jesus, är den ypperste, och vi får vara den ypperste skapning du har skapt här nere på jorden. Men blir vi fyllt av din ånd och den kärlighet och den medlidenhet som du har, så blir det väldigt, väldigt positivt. Och tack Jesus, du önskar och välsigna dem på den måten.
Välkommen Eva-Britt till det här programmet. Vi ska tala om någonting som är viktigt. Ja, det är mycket som är viktigt. Det brukar vi ju prata om, det som är viktigt. Mm. För det ligger på vårt hjärta och det då känns det viktigt. Och det är många människor som det kan beröra. Mm. Vi har ju olika tankar och olika behov. Nu ska vi tala om församlingen. Där du ska berätta rättare sagt och jag ska fråga. Jag tänker bara så här, i den värld vi lever i nu så behöver ju församlingen vara egentligen en styrka, en kraft i samhället. Det har ju blivit precis tvärtom. Vi kryper ihop och gömmer oss och är inte det salt som behövs och är framförallt inte som det står i psalm 92, men mitt horn höjer du som vildoxens. Och det betyder att styrka, kraft och vägledning, det är vad Guds folk ska vara. Och sen står det också här, jag är överöst med frisk olja. Jag är överöst. Det betyder jag har smörjelse ifrån Gud. Det var ordet. Och det är det vi behöver i församlingen. Oh ja. Eller vad säger du? Oh ja. Ja. Mycket. Mycket? Hur mycket då? Så mycket som bara Gud kan ge. Ja, det är bra. Det är bra. Ja. Men han kan ge hur mycket som helst. Men jag tror där att här kan Gud ge bara så mycket som den enskilde kan ta emot. Är det inte så? Att alla kan inte ta emot allt som Gud har på en enda gång, utan han ger i portioner, eller? Oh, han brukar göra så, men du vet att hans portioner, den skopan är ju lite större än våran. Okej, ja, jag får ge mig. Han ger allt på en gång. Ja. Men när det gäller saker som han vill ge, så ser han ju också till att vi kan klara av att vara bärare av det han ger. Ja, det är så jag menar, att vi kan inte ta emot allt om vi inte kan använda det, så att säga. Han fyller på eftersom, men okej, vi tar den diskussionen en annan gång. Ja. Men vad säger du om det här nu? Det är ett behov av kraft, vägledning. Församlingen behöver någon ny fräschhet. Ja, och det finns ju, du vet att det finns ju så mycket i Guds ord om, ja men hur gör vi då? Och det är ju rättningslinjer för hur man gör och hur man går till väge. Och idag så är det ju ett rop i församlingen, upplever vi när vi reser runt, min mak och jag. Det är ett rop efter Herre, ge oss mer. Herre, vi följer oss så svage, ge oss mer. Och jag har lyst att läsa lite från Efeserbrevet. Ja, vad fint det. Det fjärde kapitel och vers 11. Efeserbrevet fjärde kapitel och vers 11. Och han gav några till apostler, andra till profeter, andra till evangelister och andra till herder och lärare. De, alltså dessa här fem olika tjänsterna, femfaldig ämbete som man ofta kallar det, de skulle utrusta de heliga till att utföra sin tjänst att bygga upp Kristi kropp. Och det är liksom en annan modell än det du ofta hittar i menigheter idag. Tills vi alla når fram till enheten i tron och i kunskapen om Guds son, till ett sådant mått av manlig mognad att vi blir helt uppfyllda av Kristus. Alltså det är en pärla, det här. Att de fem, de ämbete, det var de som skulle hjälpa var och en i menigheten, de heliga, till att utföra en byggande tjänst. Mm. Men de finns inte i alla församlingar. Alltså jag tror vi har missat någonting här som är så värdefullt. Mm. Som gör att församlingen följer sig inte liksom helt, den följer sig för svaga, men jag tror det är en av grunden. Jag tror faktiskt det.
Fordi at du vet at alle vil gjerne kjenne igjen, Herre, hva vil du ja? Vart hører jeg hemme? Og evangelistenes, evangelistiske, som man ofte sier, de drar til seg de som har den biten. De som er herder drar til seg de som gjerne vil verne om å være lite mammor og pappor i forsamlingen. Og de som har de andre ulike tjenester, da har de hver og en liksom hittet mer hem i sin tjenest. Når de embetene er på plass. Og da er det ikke liksom sånn, ja Gud, hva vil du? Nei. Ja, skal gjøre. Mm. For da er det lettere, når det er Guds modell, så er det lettere at Gud taler da til hver og en, og hver og en har en oppgift. Mm. Og det er jo ofte så i våre sammenheng at tyvärr at det er noen få som betjener alle de andre som sitter og tar imot. Mm. Hur gör vi då för att få just det här att fungera mer i församlingen? Det är ju bara att börja göra det rätta, tycker jag. Ja, det kan man säga. Det var lätt. Det är liksom, det var lätt att säga, du. Ja, men det är ju Guds ord. Jo, men om man inte riktigt kan klara av att hantera det här, eller om man känner sig osäker, så här ska det vara, men hur ska jag göra? Jag tror den helige ande kommer och säger till. Du tror det? Ja, det är bra. Jag tror det. Det är bra. Fordi att, du vet, upp genom historien så har det ju varit sånt att vi har gått nybrott. Innan 1900, hur många var andedopp då? Före Azusa Street. Och så har vi gått vidare och vi har gått vidare i olika saker som har hänt. Mm. Och det är väl dags att gå vidare. Hvis man känner att det är knapertort, så är det väl dags att gå vidare, eller hur? Ja, men då tror jag någon måste ju liksom kanske ta tag i det här eller säga detta. Vi skulle vilja ha det si och så i församlingen. Eller ska man bara sitta och be? Jag tror allra först så ska man be, Herre, vis oss hur vi ska göra det här. Ja. Vis oss på vilket sätt. Ett annat nyckelord är ju, många brukar ju disippelgörande. Mm. Men det är ju liksom lite. Och hvis man tänker på vad Jesus, när hans disciple var med han. Och kära någon, vad de fick vara med om. Ja. De trodde, når han gikk på vattnet, trodde de så et spøke. Ja. Jeg mener, de var med om saker i virkeligheten som gjorde at de fikk trene på. Mm. Og jeg er så heldig at jeg har gått på en bibelskole i början på 90-tallet, hvor det var veldig mye praktik, og det vil jeg faktisk lyfte opp, fordi at det var Arkens bibelskole i Kungsängen i Stockholm. Mm. Jesus selare oppretter. Mm. Dels var den biten att man fick lägga sina sår. Man blir ju lite vinklippt i löpet av livet. Du är inte du bor på denna jorda. Du är liksom inte i paradis eller himlen än. Nej. Så allt mycket kan ske underväxt. Mm. Och då fick vi ta den biten samtidigt som vi fick uppleva det att vi var ute i tjänst. Jag husker väldigt gott vi hade undervisning om nådegåvor. Ja. Och kära någon. Mm. Ja, sa de. Och nu ska ni få praktisera. Ja. Och vi ska be för er, sa lärarna. Vi ska be för er och så ska ni få praktisera på varandra och låta Herren utrusta och Herrens gåva komma i funktion. Mm. Och det var ju lite darrig. Ja, ja. Men det funkar. Ja. Fordi at da fikk vi prova på, og det vet jeg at å prova på for barnen ute i den store verden uten mamma og pappa, det er ikke så lett. Nei. Å prova på i sin egen forsamling, og få trene seg litt og prova på der, under skydd av disse her ledene, det er ikke så svårt. Nei. Men jeg tenker trots allt på det här att det måste något till för att det ska hända. Nu sa vi ju att vi ska be för en förändring.
Men då lyssnar vi in vad vi ska säga och vem vi ska tala med för att det ska, om vi får säga, gå hem eller falla i god jord. Är det så? Ja, alltså det måste ju börja med ledarna då. Ja. Att de ser vikten av det här. Och jo, men jag tänker om en församlingsmedlem tänker de här tankarna, det var så jag menar. Då måste ju man tala med någon som är ledare helt enkelt. Mm. Gå och läsa upp det bibelord och se hur är det hos oss nu. Mm. Är det något vi kan gå vidare med i vår församling så det blir ett annat flöde? Mm. För det blir det. Det som är baksidan som kommer vidare nedåt, det kan vi läsa lite sen. Det är ju en baksida om man inte gör så. Mm. Men jag tänker, det kan ju vara kanske lite känsligt då. Det kanske blir uppfattat som kritik att ledaren, pastorn eller känner, ja men ska du komma och säga det? Eller visa på det bibelordet? Mm. Jag sköter väl min församling själv? Förstår du tanken? Ja, har man den attityden så tror jag det att man behöver att vara inför Gud lite med sina egna motiver. Ja, det tror jag också. Och det kan ju, du kan säga det att det, många har ju mått stått som ledare väldigt själv. Mm. Och det är ju heller inte rätt. Nej. Och ställa en ledare själv. Och liksom, vem bär upp hans armar då som Aron och Hur? Mm. Men man tänker bar många upp Moses sina armar när han blev trött. Ja, man tänker många gånger så här. En del i församlingen tänker, ja nu betalar vi en som ska sköta det andliga i församlingen. Men så kan man ju inte tänka. Nej, inte. Nej. Det står väldigt klart här ja. Att det är var och en som ska bygga upp Kristi kropp. Mm. Mm. Då har man inte fattat det som nej, står här riktigt. Alltså, för det är ju det som är hela grejen. Ja. Och har man gjort det lite fel hittills så är väl dags att göra det rätt, tror jag. Mm. Det för att Gud han låter oss gå vidare och vidare i uppenbaringen i sitt ord. Och tänk på dem som levde förra generation. De har ju inte sett hälften av det som vi har sett i våran generation som har skett i världen. Mm. Och det gör ju att vi har ju en unik situation till att kunna fatta mer på grund av allt det vi har sett som har hänt det århundre som har varit. Ja, det har ju skett både andligt och utvecklingsmässigt för mänskligheten. Ja. Det har ju gått hand i hand på något sätt. Här. Ja, visst har det det. Så, och det Tror du inte, Kjell, att Gud också då låter oss få del i enda större uppenbaringar djupare i sitt ord? Så att vi kan gå vidare med andra saker också. Mm. Och verkligen bli den endetidsmenigheten som står i alla vedersträck. Mm. Som klarar av att bli stående. Mm. För det är ju en tid vi går in i som är jobbig och det fattar vi ju. Mm. När vi ser Guds ord att vi är ju i den yttersta tiden. Mm. Och det gör ju att vi må ju tänka till ordentligt. Hur mycket som helst, Herre, hur mycket som helst kan vi behöver få att det är så att vi kan bli stående. Mm. Jag har lust att läsa lite vidare nedover. Ja, gör det så får vi. För när det inte är så ja. Som det här så står det i vers 14, alltså fjärde kapitel i Efesebrevet vers 14 så står det så här. Då ska ni inte längre vara som barn som kastats hit och dit av vågorna och som förs bort av varje vindkast i läran. Det är farligt att inte bli mogen och växa upp. När människorna bedriver sitt falska spel och i sin brist förleder till villfarelse. Vi ska istället i kärlek hålla fast vid sanningen och i allt växa upp till honom som är huvudet, nämligen Kristus. Alltså det är en stor fara med umogna kristna som inte fattar någonting. Du vet att
det är nästan illa att säga det, men många gånger så får min make och jag det frågan, ja men hur hör man Herrens röst? Hur kan man höra den heliga andes röst? Mm. De vet inte hur länge har de varit kristna, kanske 20 år. Mm. Har aldrig hört att Herren har talat. Mm. Annat än genom en annan, en förkunnare, men inte själv. Mm. Och det är, du vet, Herren han tar ju många bilder. Han sa ju, se på fårene. Mm. Herden och fårene. Nu har jag bott på gård en period där jag jobbade med rehabilitering för drogmissbrukare. Och vet du det? Att det är väldigt många som inte har kännskap till gården. De vet inte att lammen hör inte herdens röst. Inte alls. Den följer mamma. Okej. Okay. Det är fåren som hör herdens röst. Men inte lammen, den följer bara mamma. Mm. Och det är ju det Jesus sa. Mm. Och det är ju det här. Det säger här att då blir det vindkast i läran. Vad ska det vara i den yttersta tiden? Väldigt mycket vindkast i läran. Mm. Vad ska det vara av falskhet? Väldigt mycket mer än annars. Mm. Eller hur? Mm. Ja, absolut. Och det är ju det du varnar för. Om inte den mogenheten kommer i församlingen. Mm. Det är just det som man önskar, att en församling ska vara en styrka, inte bara i församlingen, att den själv ska vara en styrka i sig själv, utan givetvis också kunna vara i samhället för att kunna få respekt, för att kunna auktoritet, kunna få ut evangeliet i kärlek så att säga. Mm. Det är det viktiga. Ja. Och det är ju det, kärleken i Guds ord är ju sammanfallande med det här att Jesus är kärleken. Mm. Vad han gjorde på korset. Mm. Han dog i våra ställe, tog synd och skuld och skam och allt det här bråta som vi kan komma bort i. Mm. Det tog han. Mm. Det är Guds kärlek. Mm. Det är inte blödighet. Nej. Det är Guds kärlek. För Gud är helig. Mm. Och han vill ha en helig församling. Och Gud, han är vår far. Och han vill att vi ska växa upp. Mm. Och bli mogna. Mm. Ja, det är väl så med mycket Guds ord. Man kan sitta och läsa och läsa och läsa. Och många gånger går det förbi en. Mm. Det är väl det som är nästan fruktansvärt egentligen. Ja. Därför så brukar jag har faktiskt här en liten tanke. Den gjorde jag för flera år sedan. Så här ser den ut. Där står det, jag kan fylla i bibelordet. Vad är det som sker? Vem talade? Vad sa personen? Något viktigt ord? Och vad betyder det för mig? Ja, just det. Det är ju på det sätt tycker jag man ska läsa Guds ord. Mm. Och så kan man fylla i rad efter rad på den här lappen för att lära sig ordet. Och inte bara läsa för att nu har jag läst igenom hela Bibeln så många gånger. Det är inte det handlar om. Nej. Utan det handlar om att ordet ska tränga in i mitt hjärta. Och då kan det vara bra att ställa sig frågor. Mm. Och genom att även skriva så lär man sig. Och inte bara genom att läsa, man kan stryka under, vilket jag gör, och jag kan skriva något i kanten, men genom ett sånt här blad så kan jag ytterligare ställa frågor till mig själv då. Vad är det som jag läser för någonting? Och vad kan det resultera i? Du vet att Bibeln är ju så rik. Det är ju både historiebok, lärobok. Det är testamentet till Guds utvalda folk. Både från hedningar och juder. Mm. Och den är ju skriven på hebreisk. Mm. Och det gamla testamentet då. Och nytestamentet på grekisk. Men det som är ju att det är ju ett språk som
man godt kan gå tilbake til det hvis det er noen ting, tenkte jeg, hva mener Gud virkelig her? Ja. Og titte på litt andre oversetninger. Og derfor er det en lærebok også. Og den er jo en utrolig fin lærebok til husker jeg håndtere mitt liv. Ja. Og leser en sånn her tomgrep med at man bare gjør så her, og så leser man jaha, og så drar man ut det av en sammenheng. Det gir ikke meg så veldig mye. Jeg vil faktisk se litt mer dypdykkende i hur var det med efeserne, og hvorfor skrev han si og så til dem? Og alle brevene til Paulus er jo skrevet i situasjoner og til hedniske folkslag, så nær som hebreerne, så er jo de fleste av brevene, så er jo det skrevet til de nye menighetene. Og de hadde jo sine problem, og han var jo en veldig fin bibellærer, kundig, for han var opplært med Gamali sine føtter. Ja. Og det var jo en av de vise, den gangen en av de store. Hadde man suttet der, så da hadde man tatt master. Og samtidig så er det jo helt fra begynnelsen ved Mosebøkene, det er jo en skattkammer hele vegen. Det står, og så kommer en liten sånn her, nå har hun hittet det og det. Aha, det har jo stått alle ganger i min bibel for lenge siden. Så det er en skatt. Og det her som vi tar opp i dag når det gjelder hur Paulus beretter her da, hvordan Gud hadde tenkt når det gjaldt oppbyggende av menigheten. Jeg tenker på en annen ting også, når det står en eller två i toppen, og det blåser jo på toppene. Hvem skal de lute seg til? Hvem skal de få sin... noen som kan stå bredvid dem. Og, her er det fem som skal ha et øvre, og så kommer alle de andre opp til en mognad som gjør at de er vel skikket. Det er jo en fantastisk... Ja, det er en fantastisk tanke från Guds sida. Ja, jeg tycker det. Ja. Og ikke minst når vi leste videre her om hvor farlig det var å ikke være mogen. For jeg må jo si det at det er jo mye konstig som kommer opp i dag da. Ja, det finns mycket som vill tränga sig på i församlingen som inte alls hör hemma där. Nej. Och det kommer ju underifrån på något sätt. Och ja, även pastorn kan ju lätt bli påverkad och de äldsta, eller om man vill kalla det för det, beror på vad det är för och församling. Och denna världen, den har ju, den alltså vi har ju varit vant att både lovverk och samhälle för övrigt har varit grundat väldigt mycket på kristna värderingar. Men som en sa her, det er jo som en blombukett som ikke har røtter som denne har. Men som er uten røtter, den er jo fresh et lite tag, men sen så, så er det jo ikke mer. Og for de har tatt bort røttene til den kristne värderingen, de skal ikke ha den. Og da kan du si at det er annet som overtar. Og det ser vi jo, at det er en veldig... Jeg kan ta et eksempel på det. Det som kjennes rett for meg, det jeg med min oppfatning tykker er helt ok, det gjør jeg. Det er liksom dagens... Ja, var en vil gjøre hva de selv tykker er rett og riktig. Men det er jo veldig farlig. Visst. Fordi at, hvis jeg vokser opp i forholdene, kommer fra et hjem med veldig svåre forholdene, og jeg tycker dette her er rett, så gjør jeg så. Det behøver ikke altså være rett. Nei. Det finnes jo da en stor sjans for at det blir sånn som Bibelen taler om, at rett blir feil og feil blir rett. Nej, det är viktigt att hålla sig till Guds ord och få undervisning. Det är därför jag menar att på tv är det ju bra att komma ut med bibelundervisning. För det sker inte så mycket i församlingen idag. Nej, det kan vissa församlingar kan det kanske vara dåligt, men visst det är så att man hela tiden ska servera
barnföda, så blir det ingen vuxenföda. Det blir lättmjölk rent av. Ja. Det ska behövas. Och jag vill ha lite mer tuggmat. Mm. För nu har jag gått med Gud så pass länge att jag vill ha en predikan eller ett ord eller någon som delar något. Och det är tuggmat. Mm. Och med de orden så får jag tacka dig. Ja. Tack så idag. Jo, tack. Tack.
Och där så tackar jag dig för att du har varit med och jag önskar dig Guds rika välsignelse. Tack och hej!